Åh, vad jag har saknat att få vara vid havet. Vintern i året, solen som värmer så det är härligt som den gör nu på våren. Och sen att få höra vågornas ljud i bakgrunden. Det här är min plats för att bara vara och för att tanka energi. Bara vara för hjärnan, det är en av de 7 saker som hjärnan behöver varje dag för att den ska må bra och för att den ska vara hållbar över tid. Kolla gärna in på Healthy Mind Platter så får du lite närmare beskrivet om de här 7 olika sakerna. Och fundera gärna vad det betyder för dig. Ett tips är att läsa beskrivningen lite grann. En del av sakerna kan vara ganska lätt att misstolka och tänka att det är någonting helt annat. Som till exempel just bara vara tid. Ganska vanligt att man tänker att när jag ligger på soffan och kollar på tv, då är det ju bara vara, då slappar jag ju bara. Ja, men det är ju att ligga för kroppen, men för hjärnan är det ju inte att ligga och bara vara när man tittar på tv, för då kommer det ju massor med intryck som den fortfarande ska bearbeta. Så ett tips, kolla in Healthy Mind Platter och ge din hjärna de 7 olika sakerna den behöver varje dag för att vara hållbar och må som bäst. Ha det bra!